Idag är dagen då jag tar bort mitt gips. Hoppas jag. Jag vet inte. Det känns som Anseterios och välkommen till ännu en vlogg. Så ja, som ni ser i titeln, idag ska jag ta bort mina stygn. Och jag är inte särskilt taggad på det. Sist jag tog bort mina stygn så gjorde det skitont. Och det ska inte göra ont när man tar bort stygn. Men det gör det skitont. Så jag hoppas inte göra den här gången. I alla fall, så ni ska få följa med för ni... jag vet inte. Oh my god, har du en korsett? Ja. Jag och Felicia har snackat i flera dagar om att vi trodde att du hade en, för det är en ny trend som... Ja, vi, Det är fint, va? Ska jag vara ärlig? Nej. Och sen... Classic. Gula glasögon till det. Hej, jag måste äta frukost nu, jag pratar om. Jag känner mig konstigt redan. Alltså? Jag ser armen så här. Ja. Väl inpackat. Mm-hmm. Ja. Jätteskönt. Men det var inget gips. Nej. Liksom. Nej. Är det okej? Okay? Ja, det är lite äckligt bara. Ja. Ja. Vill du ligga ner eller vill du sitta? Jag tror jag ligger ner faktiskt. Ja. Mm. Så du tar stygnen idag också, eller hur? Ja, ja. Mm. Precis. Och det lär göra ont, eller hur? Nej, alltså det gör inte ont så. Jag ska dra, du vet, jag får ju dra lite i dem ibland, ja. I de här knutarna, mm. Men... För jag har ju brutit samma arm för bara några månader sedan. Jaha. Och då, det är därför jag har stygnen här i handen. Jaha, okej. Okay. Och då när jag drog ut stygnen då, det gjorde jätteont. Alltså, jag gjorde det. Ja. Mm, det var verkligen smärtsamt. Men det var, de var lite så inbakade i mitt skinn då. Mm. Nej då. Jaha. För att jag det kan ju, det känns, så jag har inte hört någon som säger så att kanske, men det är ju lite olika. Vi får se hur de har sytt här. Mm. Vad har du gjort med armen då? Jag ska hitta det. Jaha, det. Och det var det förra gången också? Ja. Ja, okej. Okay. Jag lär mig aldrig. Ja, lär sig. Det går fort. Det är ju bara så. Ja, det händer. Så, men det är klart. Det kliar lite klart. Ja, man drar, det gör det, va? Mm. Mm. Det blir liksom ett svängt. Jag vill bara ta lite försiktigt så att det inte... Oj. Det är några stygn här. Då. Ja. Men ja, du får väl göra en snygg tatuering där sen, en sliv eller någonting. Mm. Det beror lite grann på ibland hur de har, när de, om de knyter sig väldigt hårt. Bara 70 kvar nu. Men det är... Men jag är inte så kunnig, alltså min son alldeles har på skejtat. Men vad om man... Man har inte så mycket skydd kanske, eller? Nej, jag hade ingen skydd faktiskt. Jag... Nej. Brukar man inte ha handled? Nej, eller det, om man alltså, vill nej, ibland. Om man vill. Om man vill. Ja. Men hjälm då? Det ska man ju ha också. Mina armar är min hjälm. Ja, ja, just det. Jo, jag förstår. Mm. Jo. Du är alldeles varm. Ja. Alltså, det är mer så här läskigt än vad det gör ont. Alltså, för jag är rädd för smärtan. Det går så bra, så Det är snart klart, det är inte många kvar. Nej. Vad är det där? Nej, det är en rackare där. Så. Fint. Fint. Vad är det? Nej, det är nog det skorp. Men det gick ganska bra, va? Du, ja. Du var jätteduktig, ja, i alla fall. Eller duktig, mycket, vad man ska säga. Men mycket bättre än förra gången. Det var inte så... Filmar du det? Ja, det är det.
skolan. Jag tycker det är lite läskigt att jag inte har något gips eller någon sån här skena eller någonting. För sist jag tog bort mina stygn, då hade jag den här på mig efteråt. Så här stöd, men nu har jag inte det. Så det känns lite läskigt att bara gå runt så här. Och det är inte jättefint, men... Så ja, det där att ta bort stygnen var inte jättemysigt, men det var... 1000 gånger bättre än sist jag gjorde det. Sist jag gjorde det så tog det säkert en timme och jag bara låg där typ halvsvimmade. Det var icke skoj det. Men ja, nu jag ska till skolan. Jag börjar om en halvtimme. Så jag ska försöka spela piano. Rolig fakta om mig. Jag kan spela piano. Och gitarr. Och trummor. Eller kunde tills det här hände. Förra gången jag bröt min arm, då skadade jag ju nerven som ni vet. Så nu... Min rörsel är nedsatt och även känslan. Så jag har svårt att spela gitarr, men det kommer tillbaka. Men piano, det är så mycket svårare. Alltså det är... För det säger jag måste ju verkligen sträcka ut handen och röra den jättemycket. Och samtidigt försöka hålla det så här graciöst. Och förut, jag var så jäkla bra på piano förut. Men nu, jag försöker lära mig en ny låt. Jag började igår kväll. Jag bara hållit på i typ en halvtimme. Och det är så jäkla svårt. Alltså jag får träningsverk i handen av att spela. Träningsverk i handen. Liksom. Jag har redan träningsverk. Oh my god, jag håller på i typ 5 sekunder. Alltså det jag bara känner att det är så här, min arm, min hand den bara vill somna. Fy fan. Jag hatar mig själv. Men jag tror ändå att spela piano är bra så här terapi. För att, ja. Som ni märker är jag fucking urusel. Jag säger inte det bara för att ni ska säga nej, det är inte urusel. Alltså jag är urusel. Jag kan inte spela skit. Video på 2 veckor. Det är skitdåligt av mig, förlåt. Men ni förstår, jag har inte liksom haft någon lust att göra någonting. För jag kan inte göra någonting. Och mina vloggar hade bara varit Okej. Alltså jag är frånanmäld till 12. Men jag har ju lunchrast till 12.50. Så jag kan bara chilla. Vlogglivet började inte så bra. Det är så jävla kul, man går in på min kanal och bara vlogglivet börjar bara, och så bara 2 dagar senare bara nope. Det jag måste lära mig att göra det är att ramla på rätt sätt. Men om man tittar på där jag ramlade nu, hur jag skulle gjort bättre. Jag ramlade ju bak. Ja, jag ramlade bak och jag bara sträckte ut mina armar rakt och skulle ta emot med det. Vilket är dumt. Det jag egentligen skulle gjort, det är att typ kura ihop mig och typ försöka ta emot, alltså lägga armarna runt och bara typ så här rulla. Det hade gjort ont, men jag hade fan inte brutit något i alla fall. Så det är tips till er som ramlar bakåt ofta. Jag är så otaggad på det här. Ja, nu kör vi. Fuck, jag börjar om 10 minuter. Men mitt batteri håller på att dö, så jag måste hem och hämta nytt. Okej, så nu är jag snart framme vid skolan, så ja, jag tänker inte vlogga i skolan. För att det finns inget att se där. Kan vi gå nu? Jag orkar inte. Hej! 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 Vad ska vi göra nu då? Vi ska till Täby centrum. Va? Vad? Ja. Alltså den har suttit i dörren sen vi kom. Jaha! Ja, det är inte så jättebra. Åh, en snygg jacka. Nej, den var rätt ful. Men för att jag tycker den här är fin.
Tycker inte du det? Nej, nu pratar vi inte med varandra längre. Nu är det mobilen som gäller. Du svarar ju fortfarande inte. Tycker du om den? Ja, precis. Alltså, den där. Sorry. Nej! Yeah. Lucia, jag ska pröva den rosa tröjan. Hello! Ni får inte vara med mig här inne. Min flickvän suger. Du får inte vara med här. Du får inte se mig utan kläder. Jävlar, du är snygg då. Nej, hallå. Tack. Jag tyckte den här var mysig också. Men lite inte du. Vänta. Vänta. Du ser jättesåhär bred ut. Alltså bred i axeln. Hur är jag för bred i axeln? Ja, jag mina axlar är så där. Förlåt. Ja, det är okej. Jag ser mig okay? Själv, jag bara, jag tyckte om den i alla fall. Du tänkte om den! Alltså, min flickvän suger. Nu ska jag bita. För att bara dissa mig, men nu ska jag till espresso. Hey! Bella raga! Bella raga! We are Italian. Yeah, in Sweden. Say it again. What's the name? Hi YouTube! Bella raga! Nu är jag hemma igen. Förlåt för att den här vloggen har sugit hittills. Nu är jag hemma igen i alla fall. Jag var i Täby Centrum. Ni såg typ bara hur det jag var på Burger King. Och de där italienarna, det är... jag vet inte om jag ska förklara det, men det är lite så här ett projekt vår skola har. Att om du vill får du ta emot en italienare. Och sen så får du åka hem till den. Någon gång i sommar tror jag. Så det var det. Jag har ingen italiener hos mig, men det där är en massa andra personer. Ja, i alla fall så hänger vi med dem, för de är fett roliga. Nu så tror jag att jag ska avsluta vloggen faktiskt, för klockan är... ja, 8:30. Och jag har egentligen ingenting mer planerat. Så jag tror att jag ska bara läsa kommentarer, redigera den här videon. Och sen gå och lägga mig. Så det är nog det. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en like om ni tyckte att den sög. Så ses vi i nästa video. Hejdå.